Mellan Dalby och Lund, nej, mellan Malmö och Lund ska jag säga. Där ligger Dalby i Skåne. Ett oerhört vacker plats, eller hur, Ingrid? Ja. Du kommer ju därifrån. Ja. Och nu är det här för skrapa triss. Ja, precis. Mm. Som en härlig sommarvind flög du in i studion. Tack! Kul att ha dig här. Tack. Vi gör så här, vi låter dig ta en trisslott så vi kör igång på en gång. Okej. Okay. Så slipper du tänka på det. Nu ska vi se, jag tar den. Ja, det hade du räknat fram noga. Ja. Och så är det slumpen? Tar jag fram den där. Ja. Och så skulle jag ha den så. Precis, varsågod. Helt rätt. Varsågod och sätt igång. Ja, tackar. Och Carina Olsson som är med i studion, vännen, håller tummarna. Så gör vi också vi, eller hur, Anders? Jajamän, det gör vi. Det är alltid roligt när det blir mycket pengar. Så att, ja. Det blir ju alltid pengar, det är i och för sig väldigt kul. 100 000 är en bra början. Ja. Man kan säga att Ingrid är bra det här med att göra saker med händerna. Ja. Så skrapa triss är en bra aktivitet. Det blir mycket hantverk hemma och... Mycket handarbeten? Pyssel. Ja. Vad är det för det handarbeten? Älskar jag. Vad är det för handarbeten? Ja, nu för tillfället så håller jag på med jultomtar. Och får jag be dig, Ingrid, att skrapa den mittenrutan där igen? Okay. Om det är nolla längst bak som saknas. Ja, okej. Okay. Bara så att vi ser att det inte är något. Varsågod. Ja. Vi ska få med alla nollor, det kan bli roligt då. Ja, precis. Två på 100 000, en på 1 miljon och en på 250 000. Mm-hmm. Kan du svara på vad det är för någonting du gör där hemma? Tomta, jo, det är tomta. Så ramar jag in dem själv. Och så syr jag till mina väninnor. Alltid tomtar? Ja. Och, men nu börjar jag är liksom lite gammal. Får du till den rätta julstämningen så här då? Ja, precis. Det är bra. Det är bara, vad är det, 5 månader kvar nu? Något sånt. Ja. På sista 2,5 miljon. Okej. Okay. 2 på 250, 1 på 100, 1 på 1 miljon. 2 på 1 miljon där, ja. Och du är den sista. Ja, kom igen nu. Ja. Yeah. Nu är det så ut som det är 3 på 250 000. Tjoho! Det var inte så dumt. Det var väl bra. Nu blir det... Du kan köpa hela julen nu. Tack så mycket för att du var här och god jul på dig. Ja, detsamma.